Om vi tittar på de stora samhällsproblem vi har idag. Vi har haft och har en diskussion om radikalisering, religiös sådan, där det handlar om att personer åker ner och krigar för terrororganisationer i andra delar av världen. Vi har nazism som ett samhällsfenomen. Jag tänker på alla killar som inte går vidare i utbildningssystemet utan tidigt trillar ur. Jag tänker på sådana fenomen som fotbollshuliganer till exempel. Jag har aldrig talat om en kvinna som är fotbollshuligan. Det kanske finns, men jag vet inte. Vi har folk som pucklar på varandra efter att krogen har stängt vid 2 eller 3-snåret, ofta på fyllan. Vi har fortfarande en problematik med våld i nära relationer. Så vad är då den gemensamma nämnaren? Jo, det är nästan helt uteslutande sådana som jag, män, som står för den här problematiken. Varje man eller kvinna som reflekterar kring detta, bara 2 minuter, inser att det är en katastrof. Inser att vi måste jobba med det här. Alla borde ha en rejäl dos av detta under sin grundutbildning. När man kan se hur ens unga son redan nu gör saker som jag önskar att han inte gjorde. Och det kan handla om hur man manifesterar sin närvaro och det här med att liksom ta plats och höja rösten och gorma och skrika och liksom där, du vet. Och också kanske i valet av lekar och leksaker. Och då är ju jag och min hustru väldigt medvetna om det här. Och ändå kan vi se hur våra barn, som ju är 4 år den äldsta, faller in i strukturer som kommer, om vi inte lyckas jobba med det, att begränsa dem i deras livsval framåt. Det är ju så här, tjejerna ute i våra mindre kommuner och städer, så fort de har tagit studenten så sticker de till Göteborg eller Lund eller Uppsala någon annanstans och studerar. Killar som går hemma och är dåligt utbildade, kanske bara har grundskolan i ryggen, ja, de har ju mycket svårare att hänga med i utvecklingen. Kärnan är ju att den kommunala organisationen som jag är ansvarig för, den är ju ett otroligt kraftfullt verktyg för att åstadkomma samhällsförändring i rätt riktning. Och då ska ju den organisationen till att börja med sluta göra fel och börja göra rätt. Det vill säga i förskolan så ska vi ge unga pojkar och flickor verktyg för att kunna leva ett jämställt liv. Det är inte mer komplicerat så. Det borde inte vara särskilt provocerande heller. Det kostar pengar i uteblivna skatter, det kostar pengar i försörjningsstöd, det kostar pengar i sjukvården för man mår inte lika bra. Ja, det slöseri med pengar, men det kan man väl leva med i ett rikt samhälle, men det är slöseri med människoliv. Det är ju där det slutar.